God morgon och hjärtligt välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt här på kanalen. God morgon! God morgon! Jag har med mig farsan idag, för idag ska vi ju köra dyr versus billig resa. Och det är därför vi är här i Zürich, för det här är ju Europas dyraste stad. Och vad fan gör jag här? Ja, men det är klart vi ska unna oss lite på. Ja, okej. Jonas Karl har 1000 kronor att röra sig på. Vi har 250 000 att röra oss med. Du skojar? Nej. Och vi ska åka till Belgrad i Serbien. 1000 spänn totalt har vi på oss två. Det ska liksom räcka till boende, Transfer. mat, dryck, transfer. Ja, men vi ska klara oss helt och hållet. Tutti balutti. Och vi ska också, planen är väl ha en god semester liksom. Vi ska klara oss på det från och med nu. Så det är inte det att vi kan gå in på Landvetter här och unna oss något. Utan vi får ju allt gratis vi kan komma över, det är bra. Vi började på planet, köpte vi schweizisk öl. Där brände vi ju 350 kronor. Här på flygplatsen är det billigare. Jag tror det är för att alkoholen är så billig, du vet. För 2 öl och en kaffe, 212. Ja, det är inte billigt, men det... Nu är vi inne på flygplatsen i alla fall. Tagit en nummerlapp på Forex. Boendet kostade 243 kronor. Så vi har 757 kronor kvar att klara oss på. Så jag tänkte att jag ska växla så att vi får ut 757 spänn då. Antingen i euro eller i, om jag säger rätt nu, men dinar i den serbiska valutan. Vi har beställt en Uber. Vi ska käka kebab nu. Det är gott. Ja, Det gillar jag. Det är gott. Fan vad det regnar alltså. Det var slut på dinarer på Forex så att vi får köra euro. Dinarer stod ju också att det skulle vara billigare med dinarer. Det kanske är för att de tar en avgift om de ska betala. Om de ska ha euro, ja. Och alla tar tydligen inte euro heller. Nej, men ja, det är ju Vi fan kan inte kört. göra någonting. Euro får det bli. Så vi har 66 euro att klara oss på. På 2 personer. Ja. Sådär farsan, nu är vi på Aiverdis heter det. Det här är en fin restaurang. Det är världens dyraste kebab här. Wagyu. Vad kostar den? Wagyu kebab. Jag tror han ligger på 97 schweiziska. Ja, men du skojar. För en jävla kebab. We would like 3 of the Wagyu kebab. Ja, det är 3200 spänn inne på... Då är vi framme, vi har landat i Belgrad. Vilket jävla pangväder. Alltså ni ska se. Oj, oj, oj. Alltså det är 14 grader. Åker de upp. 757 kronor har vi. 757 kronor. Så vi tänker så här, alltså vi tror att buss är det billigaste. Alltså- Planka oss in. Är det någonting man kan göra? Då kostar det ingenting. Så länge vi, om vi inte åker fast då, det är ju stelt. Du, det är varmt. Ja, vet du vad? Vi kommer in sen. Stor jävla lunch, stor jävla öl. Och sen är pengarna slut. Thank you very much. Det är som en stor bratwurst för fan. Va? Eller så är det som en korv i bröd. Fast med kebab. Ska vi? Ja. Skål. Skål på det. Köttet bara smälter liksom. Jättegott. Ja, det var bra. Det var riktigt bra. Det var en bra kebab. Får vi säga. Ska vi ge ett betyg på det här? Vad säger du? Vad är det för skala? 1 till 13. 1 till 13. Ja, med tanke på priset så hade jag nog förväntat mig ändå lite mer tror jag. Jag ger en 8. Ja. Upp till 13. Jag ger nog fan en 7 på den här. Jag tycker de hade kunnat fixa till med någon lite mer finess. Men sen är vi i Zürich också, så det är svindyrt här. Where did this bus go? We are going to this place. Okay, so you can take not the big bus. Nej, de här går inte in till stan, säger han. Han sa ni får ta den där framför där, sa han. Do you know where this is going? The center. Yes. Perfect. How much is it? 300 dinars. Oh, okay. We have just the euros. You need dinars. Oh, we need that. Och det är där. Då får vi växla våra euros direkt. Och så ska vi åka med gubbarna då. Ja. Vi är miljonärer nu. Titta. Det är lugnt. Vänta, hur mycket är en röd lapp? Det är 1000. 1000? Jag kan se här. Ja men du, 1000. Och vad sa han? Vad kostade det? 150. 8101 dinara fick vi. Och bussen kostar 300. Ja. Det är ju ingenting. Då, det är ju bra pris. Ja, det är asbra pris. Den hoppar vi på. Nu har den åkt. Nej. Jo. Nu ska vi ringa ett samtal här till Alicia heter hon. Se om de kan fixa en skjuts åt oss till hotellet. För jag tror det ingår i servicen. Hello! Hi. I just wonder, could you pick us up at Aiverdis? Sure, we can send a driver now. Okej, thank you. På det hotellet så oavsett vilket rum du tar så ingår det någon typ av butler service. Och då är det så här, man kan ringa till butlern personligen och säga bara, men vet du vad, vi vill bli upphämtade. Eller jag behöver, hon drog det som exempel igår, jag vill ha lite rosor på mitt rum. Det ska bli kul att se hur bra standarden är här också gentemot hur dyrt det är liksom. Jag hoppas det är riktigt bra. Vilket välkomnande! Vad är det som händer? Vem är han? Han satt i våra flyg! Ja! Det är han på vårt flyg! Ja, nu
står vi. Bussen blev full, men de frågade om vi kunde tänka oss att stå upp. Så att 40 kronor var för att stå upp hela vägen in till stan. Jag försökte pruta. Vi kommer behöva pruta. Varenda grej vi gör då måste vi pruta. Ja. Jag sa, om vi ska stå upp kan det inte kosta fullpris. Och garva om bara. Jo. Sätt dig bara. Eller ställ dig. Det första jag tänker på, jag vet inte om du har det fram Niklas, men det är en display här i handtaget. Det var lite fräckt. Då kan man klicka in på den och här kan du sätta, jag vill ha lite lägre temperatur och jag vet fan, musik kan du välja. Nej, jag skulle säga att det är precis som en Volvo V60. Knappt man ser skillnad. Jag sa precis det, att det är lite packat här. När man kollar framåt här så står det 2 pers bakom Kalle. Sen så bakom mig är det liksom... Det är 3 på vissa säten. Och... Ja, det är fullt. Och vi kommer inte riktigt fram till hotellet, men vi kommer typ 1 kilometer därifrån. Vi har verkligen åkt upp. Det är lite som Hollywood faktiskt. Du vet, man åker upp på en kulle. Nu kommer vi till det Dol der Grand i Zürich. Det är verkligen det här klassiska Zürich-stylen. Okej, so it's straight up to the... Straight to the suite, sir. Jag sa, kan du visa dörren? Det var ju liksom direkt upp här. Just the room. Straight to the suite. That's nice. Kolla. Very nice. Så det hej på svenska? Man lämnar inte dricks och sånt här till... jag tänkte på... Gjorde du inte det nu? Nej. Du skulle bara slänga ner typ 40 000 i fickan på honom. Ja, men tjäna. Ja. Hopp, ska du dra av den? Ja, men vi kör va? Oj! Oj. Du skämtar! Du skojar! Såg du? Såg ni? Vad i helvete? Landar han där? Såg du att han landade där? Det där är det sjukaste. Nej, att du inte fick det. Det här är inte för... Såg du farsan? Men det är för det här rummet. Det är för att vi är adliga. Nej, men det var det värsta jag har varit med om. Skit i korken nu vill jag ha lite att dricka. Skål och välkomna till Dol der Grands dyraste svit. Och då undrar ju alla, vad kostar en svit en natt? 14 500 schweiziska. Din jävla idiot. Skål på dig. Ja. Hon sitter alltså och räknar pengar samtidigt som hon kör. Så jävla gött alltså. Multitasking gillar vi. Det där är ju långt över mot vad vi har att klara oss på. Ja, det är det ju. Ja. Nu är vi framme mitt i stan. Det här var ju ett drömvärde ju. Helt sjukt, Alltså det är det varmt är alltså. 15 grader och strålande Kolla sol. folk åker inlines för fan. Nej men, titta. Vi har fått ett litet tips ifrån Fille. Våran vän som, han är härifrån. Ja, hans farsa bor här. Hans farsa bor här. Och han har gett oss tips på ett bra ställe där man kan få en bra bärs och en bra lunch för en ganska billig peng. Så vi tänker att vi ska äta en riktigt bra cevapi. En riktigt bra cevapi. Mycket kött vill jag ha. Så vi tänker att vi går bort dit och hittar vi något intressant på vägen som är gratis så gör vi det. Och så när vi väl sitter där nere och tar den här bärsen och sådär så då sätter vi upp vår budgetplan. Efter det stället så har ni ett trevligt ställe mitt emot typ där ni kan ta en rakia. Jävlar vad gott! Men det ska ju inte bara stå hej, det skulle stå hej Schweiz. Okej, här inne då har vi, verkar det vara ett badrum. Här kan vi bada sen innan vi ska kanske åka ut på Langstrasse. Jag tror det ska finnas bastu här pappa, det gillar ju du. Ja, det gör jag. Ja, här är den fan i mig. Gud, här har vi bastu. Det här är ju alltså badrummet då som tillhör den stora, jag tror det är master bedroom. Här kan ju du sova i natt då pappa. Det är en sån här myggnät. Myggnät? Myggnät? Och pappa, här har vi köket. Här är köket. Och här kan man laga mat med utsikt. Synd att det är så dimmigt som sagt. Men kom vidare. Här är ju ett till rum. Det är också ett sånt här master bedroom som vi var innan. Riktigt fint. Och sen här har vi badrummet också. Ett liknande. Men du vet vad jag tänker? Hade man verkligen velat ha det så här smalt? Var det inte väldigt så här? Ja, det vill ta lite större typ. Men det är också ett litet badkar. Nice. Och sen här har vi ju fantastiskt terrass. Åh nej men sluta, vilken jävla vy det är här. Men det finns bara ett, du kan komma lite högre. Ja. Ja. Så vi bor näst längst upp. Ja, Ja. det är där uppe ja. Ja. Det var ju synd. Eller skojar du nu? Nej men du ser, vi är ju på detta planet. Ja. Tror jag. Men det kanske är vi som har tillgång till det. Ja, det är ju för vi har trappan upp ja. Skulle vi kunna kolla? Ja, det gör vi. Ja. Förmodligen har vi det. Ja. Nej men, vad fan är detta? Nej, det var det sjukaste.
Men så här ser det ut och det är liksom det här man får för dammpengen. Och ska man vara helt ärlig om man jämför med typ Barcelona så märker man ju att det är dyrare här för standarden. Men nu vill jag höra dig spela den där. Det var ju larmet på iPhone. Nej men. Den är inte stämd. Det är liksom det som är problemet. Den är inte stämd. Fille sa ju att det var bra. Vi vet, det ser ju inte jättebilligt ut faktiskt. Nej. Det ser rätt fint ut. Tänk om man har lurat hit oss och så bränner vi all budget nu. Så att vi måste handla. Ja, exakt. Jaha, ja. Nej, men nu klockan är 10:02. Ja, vi måste ha mat. Vi båda har inte ätit någonting idag. Nej, ingen frukost, ingenting. Här kan vi kolla priserna innan vi går in. Ja, 185. 18 spänn. Den tar vi. Pivo, gelen, den är svingod. Ja, den brukar min farsa ha hemma, den gelen. Och vart har vi cevapi då? Ja, men nu har de billig öl här, då tar vi här va? Ja, vi tar här. Do you have cevapi? Yeah. So, yes, sit in it, perfect. Du, vilket jävla hånskratt det. Har ni cevapi? Du sa ju precis innan att du vad gott det har varit med en whisky och cigarr där uppe för att man får lite den feelingen. Ja, men bara för att det är det här stället så kan det ju vara lite festligt. Ja. Så jag ringer Aaron så får vi se vad han säger. Hello Aaron, it's Lucas Simonson here. Good afternoon, Mr. Simonson. How can I help you? Do you have any whiskey and cigars to bring to our room? Yeah, do you have a precisely cigar you would like to have or a precisely whiskey you would like to have? No, you can choose. I will organize and bring it upstairs immediately. Thank you very much. My pleasure, goodbye. Vänta lite här nu. Vart går gränsen på det här? Alltså cigarrer, whisky, whisky fattar man ju, det är inga konstigheter. Vet du vad jag tycker vi ska fråga sen? Nej. Ska vi försöka få upp en kock som lagar middag till oss? Så slipper vi åka ut. Alltså, ärligt talat, här vill man ju vara kvar en stund, tänker jag, innan vi åker ut. Ja, du bestämmer. Det är du som Du tycker det här bara är dumheter nu? Det här är helt crazy. Ja, vi hittade den, det stod längst upp på menyn. Det här är det sjukaste jag sett. Det kostar 38 kronor. Kolla här. 5, okej, det är med 5 eller 10 köttbitar då säkert, du vet. Ja, just det. Det är för en stor meny då liksom. Men jag tänker så här, ska vi ta varsin sån och sen så typ, för vi har ju sett massa stånd där man kan köpa vi tar varsin 5 och så en pommes typ. Ja, men då tänker jag att då är det nice, för då kan vi lägga lite pengar på typ så här. Vi har ju sett stånd där det är mackor med typ så här kött och fina bakelser. Lägger vi lite pengar på det också. Det kan vi göra. Varsin liten cevapi, vi delar på en pommes. Och en stor stark. Ja. Ta en sopska salata också. Det är den salladen. Riktigt god. Det var det han frågade oss. Ska ni ha sallad? Vi tar en sallad. Så vi tar det. Skål. Det var bra. Ja. Do you like piano music? Yeah, we like piano music, but we can't play it. I can play for you. Really? Yeah. In Sweden, cock is actually not. It's a cook. So in Sweden we say, it becomes very strange in English when you say cock. Oops, that's true. Yeah. Sorry. Vad är jag full nu? Är jag full nu? Sorry. Vad gott vi tried it. Hur skulle du förklara det? Nej, jag vet inte. Vad var det? Nej, jag vet inte. Du kan inte det var det roligaste. It's a special flavor for the cigar. But my question was, do you think it's possible? I saw that we have a kitchen in the suite. Do you think chef? Do you think it's possible to have a private chef tonight? For tonight? Yeah, or is it too soon? I mean, the request is quite spontaneous, but we can try to make it possible for sure. Yeah. Här kom den. Den traditionella serbiska salladen. Du vet, jag är väl förberedd. Checka upp den här. Ja. Då har vi ett helvete i vårat rum. Med osten. För 200. Jag får ta också. Jag är dålig i magen alltså. Feta eller? Ja, någon salladsost eller feta eller något. Gott va? Ja, jävla fräsch. Ja, jag hoppas smakar det. Du skickar i det alltid. Pengar kvar. Jag ser så. Här har vi fått cevapen. Ja, jag kan visa här. Cevapi, lök, kajmak, bröd. Och så tog vi en pommes till. Alltså, det här kommer stå på ett tag du. Okej, 38 kronor för den här kostar det. Ja. Så vi rundar upp då. 40, då har vi 80 kronor. Och så ölen kostar 20 kronor säger var. Jag vill säga, tutti ungefär det här sammanlagt är 150 kronor. Är det? Typ ja. Då kan vi äta det här 2 gånger idag. Ja. Det här är ju helt sinnessjukt. Det är ju fan en privat
Pianist. Skål Fox. Skål. När kan du få en sån här service? Någon kommer upp och spelar flygel för dig. Va? Det är ju pricken över i. De vet ju precis vad man vill ha. Om man jämför när vi var i Barcelona, Niklas, så här, då var det ju också en butler och allt det där. Men det levde de ju aldrig upp till. Det var ju aldrig någon som, när vi ringde så blev de typ bara förbannade i Spanien. Här är det ju på riktigt. Här känns det som att alla lyssnar och det händer ganska snabbt. Ja. Och tar det seriöst. Vill man lägga de här pengarna så kan man ju varmt rekommendera det här hotellet. Ja, vad fan har vi gjort nu? Vad kostar det? Var står det någonstans? 220. 2000. Men då åt vi rätt mycket nu. Ja. Vad kostar det? Fan också. Vadå? Ja, men 2320, ja. Ja. Kajmak, ja men det är det att vi la ju till grejer. Vi la till, om du bara ska ha bröd och kött. Alltså bara kebabin. Alltså då är det bröd och kött. Då är det 38. Och då är det bröd och kött bara. Ja. Nu la vi till sås. Ja, och lök får du med också. Ja. Nu la vi till Det var bara sås. Vattnet kostar 26 spänn. 38 kronor var det för kött, alltså kebabin. Men så la vi till salladen kostar 31 kronor och kajmacken kostar 14 kronor styck. Nu behöver vi tänka på lite våra pengar här. Nu behöver vi verkligen, va? Nu behöver vi jättemycket tänka på. Fan också. Om du behöver hjälp någonstans där hemma i stugorna med budget, kan du alltid ringa mig och Kalle. Vi packar upp det med en gång. Vänta. Första vi gör. Ja, men varför tog vi in massa extra grejer? Ja, vi tar salladen också. Ja. Vi tar det. Nej, pommes frites. Vad är du pappa? Röker du på? Jag suger. Jag har fått en fyr på den. Men jävlar vad du suger på den. Jag suger som en kratt. Ja men du kan inte suga så. Du suger som att det är en glass. Ja, men jag kan inte röka. Jag kan varken röka får eller... lite klass när du röker. Ja men det ser bra ut. Ja. Och så spottar du där. Ja, vi Twiffan. Och nu ska vi betala 2320. Vi har kvar 460 spänn. 460 kronor har vi kvar. Ja, men det var väl lite en nybörjarmisstag. Vi har fan exakt det. Har vi det? Vet du vad, vi har inte råd att ge något mer. Nej, vi har inte råd att dricka alltså. Jag är ledsen. Lägg in det så här. Springer vi fort som fan. Fan, vi sa det här är superlugnt förut. Nu är det ju tufft. Kritiskt. Efter en lunch. Ett rövhål. Kom. Va? Kolla, det här är ju alltså för detta. Alltså på 1700-talet så hade de en kung i Schweiz som heter Buberman. Det här är hans rövhål. För han hade ett exceptionellt stort anus. Ja. Det kan man säga. Men han har ju blivit daimad en gång i tiden också. Här. Han sprack där. Men hans anus är fortfarande intakt. Och bara det är ju värt säkert 1200 syrish. Nu får vi filma lite diskret här, för man får inte filma inne i spat. Vad i hela helvetet? Vad är det för spa? Vet du vad? Jag tycker det är synd att vi har så dålig by idag, för här är ju liksom hela Zürich och... Nej men sluta! Nej. Ska han ta en bild nu? Nu försöker jag hitta därifrån vi kom. Det är så jävla lyxigt så det finns inte. Kolla på allt. Här, vad är detta liksom? Nej. Rysk kaviar. Nudist zone. No cameras. Fuck that. Och så står pappa här. Pappa, måste du ta så mycket bilder? Vad fan, jag vill ju föreviga detta. Det är ju för fan... Varför tar du bilder? Okej, så här, det blev lite dålig stämning. Han var skittrevlig mot oss och maten var jättegod. Men vi har fan inte råd att dricksa. Han kollade, jag gav ju exakt vad det kostade. Hade det inte varit för att vi inte hade våran budget så hade vi ju lagt extra. Han blev verkligen sur blev han. Ja, det blev alltså, han gjorde så och så bara, jaha. Tack. Typ. Ja, ja. Kanske folk tycker att man får dricksa inte istället för att ta en racka. Jo, men vi måste ju uppleva stan. Det är ju lite synd att vi har valt en regnig dag. Speciellt om man ska bara jacuzzi ute. Fryser ni? Ja, jag gör fan det. Nej, det här är gott. Lite kontrast, lite kallt och lite varmt. Nej men Niklas, så. Du får ju ha axlarna under vattnet. Jag vet, men jag har ju det, men det är fars. Nej men slut, nu får du ge dig. Jag får röra mig lite. Vi måste ju uppdatera en grej. De har fixat en kock till oss som tydligen har lagat mat i Dubai åt
Vad heter det? Shakarna. Åt shakarna i Dubai som är grym på libanesisk mat. Så han kommer upp i sviten och lagar personligt, alltså bara för oss. Då kanske man kan lära sig någonting i köket. Det kan vara trevligt. Ja, faktiskt. Då får vi gå in och kika lite, se hur det går till. Se hur han har för knep. För alla som undrar vad det här kostar, så kostade det bara ta kocken uppe var 1200 schweiziska, och det är ungefär så här mycket kronor. We would like rakia. Rakia? Yeah. Which one? Oh, I don't know. Which one? Take the original one. I like one from peach. Yeah, peach is perfect. Yeah. Perfect. Thank you. Vad fan kostar det här då? Kolla vad det kostar. Jag trodde du skulle säga, när hon frågade vilken vill du ha, så sa du vilken ska man ta? Jag trodde du skulle säga ta den billigaste. Jaha, nej, det är original. Jo, här är det. Här är det. Ja. 63. Nej. Kostar 63 kronor, det har vi inte råd med, Kalle. Ska jag gå in snabbt och fråga vad den kostar? Ja, gör det. The rakia. You can take the cheapest that you got. The cheapest rakia. The cheapest. Cheapest rakia? Yeah, yes. Du skulle sett hennes ansiktsuttryck. Vad kostar det? The cheapest rakia. Cheapest? Va? Ja, absolut. Ja, det hon sa var inte det cheapest. Klockan är 19:15. Vi har sagt att maten skulle vara ute från våran private chef, typ 20 över. Så ska vi gå ut och bara hälsa på honom och se hur det går för honom? Det kan vara spännande att se hur han gör. Hur han jobbar och... Vad han är för person. Hi, Lucas. Firas. What's on the menu today, or what you're doing? We make Lebanese meals. Yes. Amazing. We start with the salad, Lebanese salad, fattoush. Then we have the Firas hummus. My name is so Firas hummus. Ah, very nice. And then baba ganoush, the aubergine puree. Yeah. And then we make the halloum cheese. And then vine platter, what a kind of so vine leaf. Do you have a own restaurant as well, or? No, I just work in the hotel, and then about 13 years. We are very excited to Thank you. to eat. Looking forward to this. Yeah. And our English is not so good right But now. it will be better after a couple of drinks. Det är ju det han inte har blivit nu när vi har... Alltså, är det så? Ja, eller? Tycker vi pratar flytande. Ja, man tänker det ändå. Men det är nog fan åt helvete, tror jag. Åh jävlar, nu bränner han vid där. Ja, nu får vi inte störa han där. Sorry, oj. Sorry. Vi uppehöll honom. Han brände sönder halloumin åt helvete alltså. Aj. Vänta lite här nu. Nu får jag säga en grej. Kom, jag bara kollar där ute. Ja. Han har halloumi i en gryta. Han steker lite halloumi. Han har lite sallad där och sådär. Kan vi faktiskt bekräfta nu att vi har lagt 16 000 på någon fejkkock som har jobbat här nere. Han är ju duktig på att laga mat, helt säkert. Men det är inte... De har blandat ihop det. För han jobbar ju i köket här nere, sa han. Jo, men han kan ju ha haft dubbla uppdrag i och för sig. Men han har ju jobbat där i 13 år, sa han. Ja, men sen kan han ju varit... inte vet jag. Halloumin är ju helt kolsvart. Det brukar min med bli. Nej, men fattar ni vad jag menar? Vi får ju verkligen vara kritiska nu när det kommer till maten. För tänk att vi har betalat 16 000 för det här. Du snackar om kebaben. Nu får vi verkligen ha... Ja, men jag säger som det... Ja. Jag säger vad jag tycker sen. Ja, det är absolut. Det är bra. There you go. Thank you. Billigaste rackaren i stan. Vad kostar den här, tror du? Jag vet inte. Jag sa bara väl den billigaste skiten jag har. Inte riktigt så, men jag sa... Ja. Billigaste skit. Den här är nästan för dyr för att svepa, va? Oj, lukta på den. Eller dofta, som man säger. Smakar ju inte billigt det här. Jättegod. Det är rejäla grejer. Det här är bra. Håller vi värme för kvällen också, om det inte finns någon element på rummet? Det finns det garanterat inte. Vi tänker vi tar våran racka och sen så är det ju utflykt ja. Och det är ju gratis. Men man vill ju ändå köpa grejer vi liksom längs med tiden. Ja, det vill man ju. Vi har inte råd med det. Jo, men jag menar sen någon liten sån. Det finns ju stånd med bakelser överallt. Fan vad gott. Det har vi råd med. We start with this hummus. The second one is this aubergine, baba ganoush, Lebanese salad, waraqaina, halloumi cheese and bread. Perfect. Bon appetit. Thank you. Thank you. Ja, men jag börjar väl här med någonting. Våra svarta halloumin. Är det det? På riktigt? Han har skavt bort lite. Vi är ju inte otacksamma eller så, men jag känner det så här, om man betalar 16 000 och då kan vi ju också säga, pappa, att maten är ju inte inkluderad, utan kocken är 16 000 som jobbar här nere. Betyg på hotellet overall, visst det är väldigt pricey och allt så, men allt har varit servicen 10 av 10, kvaliteten 10 av 10. Det här är lite det första, och det baserar ju bara på en bränd halloumi. Men vi har inte smakat den. Nej, jag vet. Vi måste ge den en ärlig chans här, Lukas. Men jag blev...
Och det roliga är, farsan, det är ju vårat fel. Nu behöver jag lite getter för att komma igång här, känner jag. Där kan man fiska, ge så ta ett dopp. Skål! Märks att vi är släkt. Skål på dig. Okej, tänk. 760. Var det jämnt det eller? 760, det är 76 kronor. 752. Men 76 kronor är ändå bra. Ja, det är bra. Lägg det är 5 spänn. Ja, vi gör så va? Ja. Ja, gör det. Smaskigt på andra stället, men vi gör det här. Ja. Fick ju... Okej, vänta lite då. Vad brände vi nu? 70 spänn. Jag gav 900 och fick tillbaka 100 säger vi då. 80 kronor. Kostar det här det? 80 kronor. Det här kostar som resan från flygplatsen in. Men det här var ju roligare. Vi har bränt 635 kronor av 1000 då. Ja, men jag tänker att vi har boende i det. Så vi har 365 kronor var tillsammans att jobba med. Ja, och då ska vi ha lunch eller middag. Klockan är 20 över 3. Alltså så här, middag. Jag kan tänka mig en varmkorv fast i deras variant liksom. Ja, jag behöver inte äta, behöver inte äta på middag liksom. Nej, det har vi inte råd med. Nej. Både du och jag skulle kunna tänka oss en bärs till. Ja. Ska vi gå till en affär och köpa en öl? Vi kollar priset i alla fall. Ja, vi går upp. Ska vi inte göra en aktivitet först då? Men vi tar med ölen på aktiviteten. Ja. 2 birds in 1 cup. Nej, men du skojar med. Det är för 7 personer. We have vegetable biryani, some Lebanese basmati rice with vegetable, and then aubergine and oriental cornflower. Then we have kafta, Lebanese kafta with veal and then lamb. Then how we have shish taouk, like chicken with garlic sauce. Then we have the lamb biryani. It's the same with this lamb biryani for you from me. Okej, thank you. Nice. Thank you. Enormt arbete med det här. Nu måste vi provsmaka alla rätter. Vi kan ju inte lämna, vi måste ju provsmaka allting i alla fall. Vi gick förbi mot parken dit vi ska. Okej, no film. Okej, sorry. Ja, vi gick ju förbi parken, du och jag. Ja, 5 spänn. Kolla, här är en långburk för... Ja, långburk är bra. Oj, nej men vad fan, skämtar du? 7 spänn. 8 spänn för Birra Moretti. Ja, 6 kronor skiljer det. Ja, det är inte värt. Det har vi inte råd med. Nej, vi tar det billigaste. Ja, det är vi. Nej men du, vänta lite nu. Vad i helvete, Kalle? Det är Jelle, det var den vi drack på. Ja, men du. Det här är över en halvliter. Nej, det är en halvliter. Vad kostar den? Det här är också en halvliter. Vad kostar den? 7. Nu är vi på kronor och räknar här alltså. Den här kostar 73. Ja, okej, då är din billigare. Ja. Den här kostar 74. Ja, men den är fan så mycket godare tror jag. Ja, det är det. Alltså det är 1 spänn, ska vi inte unna oss? Det är jävligt god öl. Ja, det är det. Och glasflaska. Vi unnar oss, Kalle. Det är 1 krona vi snackar om. Det är inte alkoholfri där. Jag måste prata med Aaron, va? Ska vi fråga Aaron? Fråga Aaron vad som ingår i överenskommelsen. Yeah, I was just checking the menu for the desserts. Yes. We paid 1,200 for the chef, not the food. Is that right? For the chef, that he's exclusive for you tonight, yes. Yeah, so that's only for the chef, so the food is not included. No, the food is included. But when we got the menu, we see that it's a pricing on the menu. Yes, because we don't have a regular menu for... Okay, I understand. Because this is a request which is happening not that often. I understand. I think we can take everything on the menu. Vi får inte vara dumma. Det är klart vi ska ta in allt om det ingår. Sorry for the miscommunication. No, it's fine. Thank you. Okay, thank you. Bye. Okej, nu är... Nej. Nu ringer ju Aaron. Alltså så här är det, på riktigt. De har tagit en kock här nerifrån och sagt att det kostar 16 000 att ha någon privat här uppe. Och det är väl i princip samma sak som att gå ner till restaurangen och äta samma mat där. Så the pricing, eller så här, priserna på menyn, det stämmer. Det är vad det kostar liksom. Ja, man ska nog inte ta en privat kock här. För det här var ju scam så in i helvete alltså. Nu är vi uppe på toppen. Vad ska man säga? Fort liksom. Ja, ett fort, ja. Byggdes för en jävla massa 100 år sedan. Det är superfint. Det är ja, mycket folk, massa utsiktsplatser. Vi tänker vi går dit sen och unnar oss våran öl. Vi börjar med att skjuta båge. 700? Vi har inte råd. Nej, det här har vi inte råd med. Ja, det är om vi väljer att inte äta middag ikväll. Och skjuta pilbåge istället. Vet du vad? Vi går och kollar utsikten och dricker en öl. Ja, du. Du vet, det kostar 10 kronor mindre än transfern från, det var konstigt. In. Kolla, det här är mäktigt ju. Vet du vad? Det här är faktiskt coolt. Ja, det här är riktigt coolt. Jävla utsikt. Kolla här. Fan, det här är ju... Är det ålderstecken att man uppskattar såna här grejer mer och mer? Ja, utsikt och solnedgång. Ja.
Men det här är ju mäktigt. Ska vi ställa oss här och ta en bärs? Ja, det är vi. Där har vi baren. Här har vi baren, ja. Fan, nu har vi det bra. Ja. Va? Oj. Ja, där rök 5 spänn. Jävla det är bara 2 kronor kvar i den här ölen. Vilket jävla tryck det var. Det roliga var att det stod att den här ölen kostade 7 eller 8 kronor. Men när vi betalade så kostade det 11 styck. Ja, men de vill ha pant. Så 22 spänn för 2 sådana här. Det är, alltså, vi betalar ju 22 kronor för en på lunchrestaurangen. Skål! Skål på det. Ghibli. Okej, grabbar. Ja, vi har en del. Då har vi lite att hugga in i. Trevligt. Vi var ju proppmätta innan. Men man kan alltid äta dessert. Det kan man göra. Det var så jag tänkte. Och därför beställer man in en utav varje. Japp. Det är ju riktigt genialiskt. Så här, den här chokladkakan som vi käkar här. Den var oslagbar. Vi kan rekommendera Belgrad i alla fall. Ja, det kan vi absolut göra. Vi har ju inte levt alltså vi har levt väldigt gott. Vi har ju levt skitbra. Ja, och det har kostat oss hittills 500 spänn för 2 personer. Ja, problemet är bara att pengarna börjar ta slut. Det är där skon klämmer. Nu har vi promenerat som fan genom stan. Titta. Det ska vara här alltså. Här bor vi. Det här är ju ett fint ställe. För vi är fan mitt på huvudgatan. Ja, 50 meter. Ja, men det är vi här. Skämtar eller? Nej, men vadå? Men det är ju för fan lyxhotellet. Lyxhotellet, ja. Här location är ingen fel på. Nej, skojar du? Alltså, det är ju fan mitt i kärnan. Jag och Kalle sa det. Om det här hotellet är ens okej. Eller inte hotellet utan Airbnb. Ja, men precis. Om rummet är... Ja, helt okej. Ja. Då är det helt otroligt. 240 spänn. Eller har de blåst oss? Ja. Nej, Kalle, vänta nu. Det är det huset. Nej. Jo, här. I det huset. Okej, har hon blåst oss, Jonas, då är våra pengar slut. Vad gör vi då? Ja, men helt ärligt, då är det tillbaka till flygplatsen. Och så får vi sova där. Vi kollar. Vi ser efter nummer 16 då. Men du kollar den här byggnaden liksom. Det är 243 kronor. Står nummer 16 Nummer 16 där. Här är det, Kalle. Och det ska vara någon... Skämta. Någon i receptionen. Så vill du kolla här uppe? Ja, här uppe är rum, va? Det måste vara dem då. Ovanför butiken. Vi bor ju fan mitt i stan. Central Loft. Ja, Central Loft. Det stämmer. Hello Aaron, it's Lucas here. Do you think it's possible to get a transfer from the hotel into the city to maybe a bar or nightclub or something such as that? Oh yes, of course. Is there like a prestigious club you would like to go to, or a specific type of music? No, I just think it's something that you would prefer. Because we trust you, Aaron, so anything would be perfect. Okay, when would you like to go? As soon as possible, if that's okay. Okay, give me 5 minutes. I prepare everything and you can go to party. Thank you. See you soon, goodbye. 5 minuter? Vad i helvete? Ni tror att farsan vet hur man partajar. Kan inte du visa ditt bästa dance move? Mopeden? Ja, den kan vi köra. Jag fick upp recension av stället. Stället hade varit bra om inte dammet och det svarta håret i badkaret på nattduksbordet och i sängen. 1,5 lakan placerades på dubbelsängen mitt i, vilket låg mycket. 2 överkast var bra. Till att börja med möttes vi inte på platsen, trots att vi anlände vid incheckningen. Det är ju samma som för oss. Det är samma som för oss. Vi kom inte in. Efter att ha kontaktat värden och väntat vidare visas en man på platsen som introducerar oss till lägenheten utan någon förklaring. Ger oss nycklarna och lämnar. Lägenheten är smutsig, spindelväv, smuts, fläckar på sängkläderna. Alla skriver att det är problem med incheckning, att ingen kommer in. Ja, det var så. Ja. Det fanns problem med incheckningen, men det löste sig. Nu ser hon, bara en sekund. Nyckeln finns på interfonen, ser du. Antal rum är 1, andra instruktioner är detsamma. Är nyckeln där uppe eller? Nej, men vad... det är nyckeln här. Det ligger en fucking nyckel här. Nej, men du driver med mig. De har lagt den där uppe. När gjorde de det? Nu då, när vi stod här eller? Nej, den har varit hela tiden. Men det kan de inte göra. Det här blir spännande. Ja, då testar vi. Ja. Nu börjar vi. Ser du vad sagg eller? Nu börjar fan. Vet du vad? Nu börjar spermajakten. Farsan, du hade ju ett speciellt önskemål. Vad skulle det vara? Någon bra rock'n'roll då? Ett jävla tjatande om alkohol. De säger att det är något de inte tål. Men brännvin är nyttigt som själv är fan. Nu ringer Frida. Jag lyssnar på musik. Man någonstans får jag gratis ambulansbil. Nej men fan Frida. Jag älskar dig med. Hej då. Mera brännvin! Bara så mera brännvin! Fy fan. Ska du gå själv? Nej, det gör jag inte. Kom nu, vi löser det. Alltså Kalle, den kommer stoppa. Här luktar det mamma du. Jag måste stänga mig själv.
Jaha. Säger någon sperma? Det finns inget. Men vänta en sekund ska jag fixa det. Okej, vi är uppe vid isen. Vi är våning 4. Titta ut här kan du. Men kan titta på ingenting. Det är helt jävla släkt. Okej, hår, cigglukt, mögel. Visst. Här. Ska vi in? Var det hund? Hörde du? Här är receptionen. 243 kronor. Du, det här ser inte så dumt ut. Nu kör vi. Eller? Alltså, vad fan? Ja, men det här var inte så dumt. Skämtar du, eller? Det här ser helt okej ut. Ja, fan. Det här var inte så dumt. Vi är för fan i Rom. Ja, Colosseum för fan. Men du, okej, nu ska vi se. Det här var inte så dumt. Det är blod, va? Blod? Ja, det är blod och sperma, eller knark. Blod, sperma eller knark. Men sperma blir ju vitt. Ja, titta här, Kalle. Ja, oj. Ser du den? Ja. Just det, det här har vi sett. Ja, men det är inte dumt. Dusch, handdukstork. Ja, men kolla taket. Oj. Det är ju ett designproblem bara. Det är för fan. Ja. Vänta, jag släcker. Har du runkat här? Nej. Vad fan håller folk på med? Nej, men det här lite damm. Men det är väl ingen som har dött av det. Nej, men det här får vi ändå vara nöjda med. Den här duschen kan ju inte här har folk runka, va? Nej. Nej, men det här är helt klart. Det är för fan 10 poäng. It's okay. You can go if you want to. It's how you like, sir. When you say you are finished with me, I will go. When not, I will wait for you till you are finished. Okej, vi får tänka på budgeten också. Ja, we have to think about the budget today. So I think you have to stay and wait for us. Okay. Yeah. Nu är vi utanför Le Petit Prince och det här är en nattklubb och vi får väl gå in och se vad det har att erbjuda. Det här är ju första utelivet vi får, förutom kebaben i Zürich. Som ni ser så är det helt fullt på klubben. Farsan, vad fan? Ja, det är tisdag idag i Zürich och det pissregnar. Vad ska vi göra? Då finns det inte mycket annat att göra än att gå ut på klubb. Nej. Ska vi ha någonting att dricka eller? Ja, bestäm nu vad vi ska ha. Här kostar en Carlsberg 33 centilitare 15 schweiziska. Det här innebär ju gånger 12. Det är 180 kronor. Ja, 180 spänn för en bärs. Det är fan med helt sinnessjukt du. En Coca-Cola kostar för fan 180 spänn. Le Petit Prince, Zürich, Coca-Cola, 15 schweiziska. Ja, ta 15 gånger 12 så har du priset. 180 kronor. Okej, vi har kollat in boendet, vi har lämnat in våra väskor på rummet. Nu tänker vi att vi går ut på stan, vi ska försöka hitta något soft ställe att äta middag på. Ska vi ta en kaffe efter? Ja, men vi har tänkt om lite, vi har 340 ungefär kronor kvar. Ja. Vi behöver inte ta en pizza i ett hål i väggen. Nej, det beror på vad vi ska ha. Vi har 343 kronor kvar, men vi måste kunna ta oss till flygplatsen. Ja, men vi behöver 80 kronor kvar ungefär. Ja. Så jag menar, då har vi ju... Vad fan blir det? 263 kronor. Det är ju... Alltså, det löser vi. Vi åt ganska mycket till lunch. För 230? Ja, exakt. Då åt vi mycket. Ska vi bara se om vi hittar något ställe som är någorlunda? Och så får vi banga frukost imorgon då. Och så får vi banga frukost, ja. Nu behöver vi mat i alla fall. Jag tror jag såg ett pizzaställe där borta. Vi kikar vad vi... Alltså det här är det... Nej, stopp och belägg. Hittar du något? Jag tror jag såg där. 20 spänn pizzaställe. Kolla. Men du, det här borde vi ta. Det här var nice ju. Här är mackor och pizza och allting. Jävlar, Kalle. Kolla den. Kolla. Det kostar 17 spänn för en slice. Ja, det är billigt. Så 17 spänn för en slice. Ja. Vad fan är det? 34 kronor för 2. Man behöver ju typ 2 slices i alla fall minst. Det har vi massa pengar kvar. Ja, men då kan vi ta 3 slices här. Ja. 54 kronor. För varsin pizzaslice och varsin Pepsi Max. Ganska stor pizzaslice och det här var väldigt god. Var det? Ja, det var. Ja, nice. Den här var god, ja. Du sa det? Ja. Vi har tänkt att vi ska ta lite olika sådana här småställen. Det är 54 spänn för allt det här. Vi tänker att vi kanske gör det på 2 ställen till, något sånt. Exakt. Och så skiter vi i Pepsi Max och bara tar pizza så blir det lite billigare. Ja. Vi går bortåt och ser lite hur det ser ut där borta. Ja, exakt. Men ska ni åka någonstans och ha en begränsad budget? Belgrad. Kan du rekommendera det? Ja.
Nu har vi beställt en Habrix stod det på menyn, men det var en Henriks. Vill man ha en sån flaska och ett sånt litet fat med is och hela, då kostar det 3 500. Trots att det är så jävla dyrt här i Schweiz så är det någonting jag gillar med staden. Eller så här, ja men nu folket och alla, de är väldigt trevliga och positiva och jag gillar den här klubben också. Det är lite så här personligt på något vis. Absolut, det vill smaka på den här. Ja, det kan vi göra. Eller vad tycker du, Niklas? Jo, men det tycker jag. Dock har vi inte varit i staden mycket, men just folket, otroligt trevliga. Men det är också servicepersonal på hotellet vi bara träffat. De är ju väldigt trevliga. Ja, skål på er då. Skål. Nu fuckar vi ur. Okej. Nej. Jo. Jävla Kalle. Du. Står du med det? Va? Du, han försökte få in mig där, eller? Han blev taggad på dig. Han bara, wow. Och jag bara, nej. Jävla kul. Fan, där fick jag lite lätt panik, vet. Han var så nära på att komma och hämta dig. Där fick jag bara, nej. Du var såg att du var sugen på att dra. Ja, det där klarar jag inte. Det var härligt. Vad energi man fick nu. Ja. Det där var gött att se. Vi är i alla fall på väg, vi har käkat våra pizzaslicer. Vi är på väg mot... Vi måste äta något mer. Vi har faktiskt sagt det. Så här är det. Vi har ju ändå 2000 kronor. Ja. 2800, men 800 måste gå till taxi imorgon. Ja. Så 2000 kronor. Och vi vet om att vi får faktiskt ganska bra mat för det. Vi har ju käkat lunchen kostar det kostar 234 kronor, va? Och, då, 2340. Och så skiter vi i salladen. Och skiter i pommesen. Ja. Då har vi en bra... Så vi tänker att vi ska försöka, istället för att köra en till pizza ställe, så kommer vi köra... Ja, jag vet inte. Hitta något middagsställe. Någon restaurang. Men det är, alltså, det är 100 spänn var svenska kronor som vi har att jobba med. Ja. Men det löser vi. Ja, det löser vi får se. Nej men, Swedish! Här är Swedish Candy! Kolla! Eller Scandinavian Candy. Svenska flaggan ju. Kolla de äggen, ser de? Men du går vi in måste här? Nej, men då kommer vi handla. Vi måste bara titta lite. We are from Sweden, so this is our home candy. Home candy. Do you like it? Yeah. Do you like salt liquid? Yeah. Some the djungelvrål. That's my favorite. You know this one. You need to try it. Yeah. Is it okay if I film? Okay. Jungle roar. Jungle roar. Jungle roar. Yeah, that's pretty good. That's pretty good. Yeah, I like pretty it. good. It's very salty in the beginning, but then it's turned to something really nice. We can fix some for you. Yeah, we next time we come here we fly some for. Yeah, we take an extra bag with some Jungle roar. Hon gillar det. Ja, jag tror hon skulle få en chock. Ja, jag tror också det. Men du, ska vi inte ha något? Ska vi det? Men vänta nu, har vi liksom... vet du vad vi gör, Kalle? Vet du vad, okej, kolla nu. Det så här gör vi. Ja. Vi tar en påse. Ja. Vi plockar 2 godisar bara. 2 lösgodisar? Ja, 2 lösgodisar bara. Vad man vill. Va? Ska du ta en klubba eller? Nej, en sån. Gör du det? Ja. Ta en sån. Den där. Den, ja. Ett ägg tror jag tar. Jag tar ett ägg tror jag. Gör du? Ja. Det var lite gubbigt. Ja. Ett ägg och en saltnapp. Ja. Okej, vet du vad jag älskar? Ja. Ja, de är bra. Banana puffs. Ja, vet du vad? Lite banana skids. Ja, de är så goda. En sån tar jag. Ja. Och det är min favoritgodis. Ja. Ska du inte ha dem då? Jo. Ska du det? Ja, jag tar den. De är också goda. De åt jag igår. Ja, de är bra. Jag tar en sån. Ja. Vad kommer det här landa bara? Ja, vi får hoppas att det är under 10 kronor för annars 100. Ja, det kommer också 80. 4 godisar. 51. We have a budget. 90. 150. 15 kronor då. 150. Ja. Det var lite mer än vad jag räknade med ju. Ja, då får vi tänka budgeten för middagen. Ja. Okej, thank you so much. Thank you. Jaha. Jaha, perfect. Jaha. Jaha. Ja, och en 10 då. Ja, en 15. Aha. Eller? Nej, då hade du fått... Ja, hon sa lite fel. Thank you. Okay. Det kostar då 10 spänn. Det var det ju helt plötsligt eller värt. Ja, en 15. 115. Men då gav hon dig tillbaka för mycket. Hon gav dig tillbaka 40. Du betalar en 10. Du gav en 50, fick tillbaka 40. Jajebus. Det är pranken, männen. Tryck vi plus. Okej, mukbang. Var beredd.
Det här kommer explodera på YouTube. Jag börjar med min ton, tror jag. Ja, men då börjar jag med min. Jag tar mitt ägg. Ja, så tar man den snälla godisen. Så brukar jag tänka ibland. Ja. Jag försöker inte avsluta med surt. Nej. Och så tar man den största sen också. Hur dansar du när du träffar morsan? Jag måste bara fråga det. Eller hur träffades ni? Dansade du då? Det är klart vi dansade. Ja, ni gjorde det? Ja. Ingen bugg eller? Nej. Jag klämmer bara tjejerna på brösten när jag buggar, det är inte bra. Det måste du förklara. Nu får du förklara dig. Hur kommer det sig? Nej, du klämmer väl inte på brösten bara för att, eller? Nej, det var ju inte liksom meningen. Nej. Vad gjorde du då? Vi gick buggkurs i Svenljunga. Ja. Skulle vi ha en övning när hon skulle snurra och jag skulle snurra. Ja. Och när vi skulle ta tag i varandra igen. Ja. Då landade mina händer inte i hennes händer, för de landade på hennes bröst istället. Jaha. Ja. Varför gjorde de det då? Nej, det var en bra fråga. Missade du så? Ja, du är lite... Ja, det blev fel bara. Ja, det är snurrigt. Men det är svårt. Jag fattar vad du menar. Det går ju snabbt när man snurrar. Ja, det gör det. Så kan det gå. När man dansar bugg. Nu är vi utanför ett ställe som heter Butik nummer 2. Ja. Det ser jävligt fancy ut. Så här ser det ut. Vi är jättenära ett hotell där jag har bott en gång innan. Och här utanför på den här gatan, här bredvid restaurangen, så ligger det så här pizzahak där vi käkade. Det är typ en slice och en dricka. Vad stod det? 32 kronor. Ja. Men vi hade ju gärna velat äta på en restaurang. Ja, sätta sig ner liksom. Framförallt ju. Ja. Alltså, och käka lite. Ska vi fråga om vi kan få en meny kanske? Så vi kan kolla priserna. Det gör vi, va? Åh, herrejävlar. 130 spänn. Nej, långt ifrån det. Ja, du får dela på den i så fall. Ja, men det är ju en hel pizza. Ja. Exakt det om man delar, ja. Så vad kostar en öl? Men det kan vara värt att dela på pizza. På pizza, ja, det kan man faktiskt göra. 115 spänn, nej. Jag vet inte råd med, Jonas. Nej. Allt är över, en bit över 100 spänn. Ja, men om vi delar på en pizza, vad kostar en öl då? Vi frågar om vi kan sätta oss ute. Excuse me. Is it possible to sit and eat outside? Yes, vi gör det, eller? Ja, jag tycker det. Alltså antingen så lägger vi 32 spänn var på slice, men det räcker inte med en slice. Nej, det gör det inte. Då får man lägga 2, då är det 60 spänn var. Ja. Här lägger vi, det blir billigare. Ja, det blir det. Det blir det. På en hel pizza kostar ju 110 spänn. Ja. Ska vi köpa 2 slice var där, så är det 120 spänn. Men då ingick dricka också? Ja. Eller då fick man dricka där? Ja. Ja, men vi tar en hel och sen så får vi se. Det kanske blir 2 små öl. Alltså så här, vad fan. Så får det bli då. Vad ska vi göra? Nej, precis. Den billigaste ölen kostar 332. Ja, verkligen det. Det är gällen. Ja. 600. Ja. Vi hade råd till upp mot 40 spänn var. Vi hade ju 900 kvar. Ja, då har vi råd. Och då har vi 25 kronor för godisen. Yes. Det är fan en bra deal, skulle jag vilja säga. Vi har råd att dela på en pizza, varsin bärs och så lite godis. Ja. Alltså så här, sen får ju dagen vara slut. Ja, exakt. Jag är helt slut. Jag har gått 15 000 steg. Jag är helt död alltså. Och sen så tänker jag imorgon så skiter vi får strunta i frukost bara. Ja, det gjorde vi idag också ju. Ja, det får bli så. Det får man äta när man kommer hem. Ja, det får bli så. Den här utmaningen är färdig. Varsin halvlitare gällen, pivo och en capricciosa. Det ser nice ut. Det ser riktigt trevligt ut. Ja, det var ju en bra middag. Ja, det var helt fantastiskt. Det var prisvärt allting. Ja, verkligen. Om man tänker till lite. Vi fick ge oss varsin halv pizza, varsin öl. Nu har vi exakt 81 kronor kvar. Svenska. Ja, och transfern. Vi tar ju samma buss imorgon till flygplatsen. Vi åker imorgon bitti från stan. Den kostade 800. Ja, exakt. 80 svenska kronor och vi har 81 kronor så vi klarar oss precis. 81 har vi kvar. Ja, vi får hålla oss med att käka tills vi kommer hem till Sverige bara. Men flygresan är ju bara 2 timmar typ. Så att, ja, det löser sig. Utmaningen blir ju egentligen att ta sig till transfer. Ja. För det är en liten bit. Exakt, vi promenerade dit. Men det var det. Ja. 1,5 kilometer typ. Jävlar, alltså vi känner nu att vi har haft tur den här dagen med värmen. För nu är det fan kyligt alltså. Imorgon ska vara pissväder, men vi ska inte vara kvar längre. Så att vi tänker vi går tillbaka till vårt boende. Ja. Hade det inte varit för att vi inte hade några pengar så... Eller hade det varit så att vi hade haft lite pengar, då hade vi kunnat hitta på något. Men ja, man får nöja sig med lite mat och promenad. Vi har haft en magisk dag. Vi har haft det svinbra, vi ska inte klaga på någonting. Klockan är ändå 8 nu också, så det börjar... Nu är man tillbaka på gubb. Det börjar bli kväll. Klockan är 8. Det börjar bli kväll här nu. Så att... Nej, jag kan tänka mig Lukas och grabbarna, de ligger också och sover tror jag. Nej. De bränner deg. De tar till någon jävla Grey Goose på någon sån... lyxklubb. Ja, exakt.
Ja, men där är inte vi. Nej. Så att vi får se det här som en riktig turistdag. Ja, det har ju blivit det. Ja. Ja, mysigt har det varit. Vi har käkat chevapi, vi har druckit gelen. Det var det bästa enligt mig. Första lunchen. Ja. Chevapin med den bärsen. Det var nice, magiskt alltså. Och vi kan säga att vi har haft det skitbra, men vi har inte... Eller vi har ju druckit bärs istället, men vi har fan inte fått i oss någon kaffe. Jag hade velat ha en kopp kaffe. Ja, det är sant. Jag har känt hela dagen. Man har ju vi har ju prioriterat lite fel där kanske. Ja, vi tog ju varsin rakia istället. Vi kunde ju tagit varsin espresso där. Ja, det skulle vi gjort faktiskt. Ja, jag tror vi skulle gjort det för huvudets skull. Ja, faktiskt. Ska vi göra så att vi hörs och ses vid... I rummet? Ja, exakt. Airbnb. Ja. Öppna! Ja, men vi kan inte öppna här. Alltså på riktigt, man kan bli inlåst både i hissen och här inne. Jävla dumt alltså. Ja. Testa. Jag vill se utifrån. Helvete vad skönt. Det går inte. Nu har vi varit ute och nu ska vi faktiskt gå och sova. Så nu farsan får sova här i hisschaktet och så Niklas, vi går och nannar. För imorgon ska vi har ju faktiskt fram till 2 imorgon bitti också. Vi träffar 2 utanför entrén som eller de satt i trappen utelåsta. De har inte fått sin nyckel till sina rum. Klockan är ändå... Jag tror då att du och jag, vi låg ju på henne. Ja, du skrev mycket. Vad hände? Så den låg ju plötsligt ovanpå ringklockan där ute eller vid koderna. Men de har inte fått något svar, ingenting, och det är sent på kvällen, ett äldre par liksom. Det är faktiskt, men det ska vi alla i reviews som du sa det. Vi sa det, ni får skeda med oss i värsta fall. Ja, jag hoppar in där. Men kolla här, det är alltså så här att det är inget täcke utan det här är bara ett lakan. Vi har hittat täcket, det är ingen fara, Kalle. Ja, vi har täcke. Ja, men vi får dela dock. Men det är alltså, så att då gör man så här. Ja. Nämen. Oj, det är en fläkt där. Det är blod eller? Det här är något suspekt alltså. Nej men Kalle, är det blod? Är det någon som har dött här inne? Det här är också blod. Dött? Det är väldigt lite blod för att dött. Du, är det någon som har dödat en guppe här? Vilken sida vill du ha? Du får välja. Okej, jag kör den här närmast dörren. Kommer det någon som tar mig först? Ja, dropkickar dem då. Jag tänker, du har 2 kids nu. Ja, det är sant. Ja. Jag ska bara kolla några sperma på dig. Det här ser bra ut. God morgon. Fan, det blev länge igår kan man säga. Det är lite bakis måste säga. Men skitsamma, nu är det en ny dag och vi har några timmar kvar här. Så vi tänker att vi börjar käka frukost och sen får vi se lite vad som händer. Våran budget hittills är detta. Så det finns lite kvar. Nu får väl vi åka ner och äta hotellfrukost. Det ska bli kul att se hur bra den är. Om man jämför med allt annat här så är det ju väldigt, väldigt bra. Förutom ett bottennapp, det kände jag. Allt var bra igår. Det enda som var riktigt dåligt, det var kocken. För där blev vi blåsta alltså. Kolla här. Nu var det ju riktigt fint väder. Nu ser man ju liksom det man ska se. Ja, man fick inte en direkt uppfattning igår om vyn. Fan, vi kanske ska gå upp och kika lite hur det ser ut. Det var lite synd att vi inte kom igår. Eller kom idag menar jag. Här uppe, ja. Men om man kollar på Zürich, då tänker man liksom här kanske det bor flera 100 miljoner. Eller åtminstone 2 miljoner. Men det gör det verkligen inte. Jag tror i innerstan borde det 250 000. Så jag tror det här är mindre än Göteborg. Jaha, man kan... Det är à la carte också. Det är som det vi hade i Stockholm. Villa Dagmar. Då får man ta in allt på menyn om man vill här. Och så kan man plocka själv också. Där har du någonting. Ja, men det är ju fan rysk kaviar. Du, det är ju rysk kaviar. Nej, men det är inte gott. Är det? Ja, det måste vi testa. Nej, men har du tagit Finanstidningen? Din jävla... Financial Times. Om vi kollar här då. Här har vi ju lite småplock. Det här är ju lite rå lax och är det lite tonfisk och sushi ost och sen parma. Och sen här hade vi lite tomat och mozzarella-sallader och räksallad. Och här har du rödbetssallad. Åh, vad gott. Ni ser vad de gör här. Trycker de ut skinkan själva, eller skär de skinkan själva. Ja, här sitter farsan på ett av världens dyraste hotell och läser Financial Times. Och han har precis tagit ett gött upp i badkaret där uppe i sviten. Jag mår ganska väl med andra ord. Ja, och rakat benen har du gjort. Det har jag gjort. Du mår väldigt bra nu. Ja, man ska raka benen och få lägga i det kan jag säga. Ja, and the omelette with the... Spinach or the caviar? The caviar. Caviar? 10 grams of caviar. And no champagne or anything. Just the caviar.
Du betalar It's included. Sorry? It's included with the coffee. Then I take the champagne. Okay, then I take a coffee with milk as well. I prefer tea, please. I prefer tea. I would prefer some fucking tea, please. Du har redan blivit sån här. Vad har hänt? Farsan, vad har hänt med dig? Du läser liksom finanstidningar, du pratar brittiska och jag fattar ingenting. Men vi kan ju säga så här, jag vet inte om vi sa det i bilen igår, men när vi var på den här klubben var det ju massa tjejer där och det är ju ganska ovanligt tänker man. Men det visade sig att det var vi och 20 prostituerade kvinnor. Och farsan bara, fan vad mycket tjejer det var här. Ja. Och sen har du kollat jättetrevligt. Här har du färdiga, och skakar lite och så dricker du direkt ur de här. Fan vad fräscht, det ska jag ha. Det här är faktiskt första gången jag äter kaviar med omelett på det här viset. Ja, men herregud, jag kommer ännu mer. That's mine, thank you. Thank you. You can put it there. Ja, det är en french toast, ja. Det är macka, det är ju fan banan på. Ja, det är lite dessert, ja. Man vet att det är kvalitet. Alltså, det ser ju väldigt fint ut. Känn på den här tallriken en gång. De vill verkligen att den här desserten ska vara varm. För tallriken är... De lägger in tallrikarna i typ ugnen eller någonting för att ha dem varma. Den är pissvarm den här. Men då kör vi en smak. Vi smakar på kaviar. Ja, oj. Det gifter sig. Du kör en kaviar? Ja. Det gör man ju verkligen. Ja, verkligen. Herre jävlar. Det var god. Ja, det var gott. God morgon. God morgon, ja. Vi är på flygplatsen nu. Vi har 1 krona kvar. Ja, vi har faktiskt precis 1 krona kvar. 10 vad heter den? Dimad. Ja, alltså, vi hade ju velat att det skulle bli att vi sov så här. Ja, fan, vi sov ingenting och det var hemskt. Men vi sov rätt gött ändå. Ja, vi sov jag vaknade någon gång att jag hörde att det bankade i korridoren utanför. Ja. Det var ganska lyhört. Helt okej. Ja. Helt okej. Vi har hållit oss till våran budget. Vi är hungriga nu. Har flygt här nu 12:50. Det ska bli skönt att komma hem och käka. Vi kommer komma hem klockan 4. Ja. Och vi har inte ätit någon frukost eller lunch. Det kommer vara tufft tror jag, sista timmen på flyget. Ja. Fan, vi är inget Robinson-material du och jag. Nej, det hade gått åt helvete. Det hade gått åt helvete, ja. Men att vi ens löste det. Det är ändå imponerande. Alltså egentligen, Belgrad, det är inga problem med 500 spänn för en person att klara sig. Det enda är att du får stå ut med att du kanske inte får det bästa boendet då liksom. Det var boendet var det enda som jag inte tyckte var så nice. Vi åt ju gott, drack gott. Ja. Man behövde bara tänka sig för lite mer med liksom, när man satte upp sina måltider och vad man skulle unna sig. Det var det enda, men vi hade det skitbra. Och aktiviteter. Vi hade väl typ så här pilbågen, hade varit kul. Och så här, men sådana grejer fick man ju strunta i. Ja, det hade vi inte råd med. Taxi hade vi ju tagit, garanterat. Vi gick ju fan 16 000 steg i år. Ja, och inte en enda kopp kaffe. Inte en enda, men vi tog ju en rakia istället. Ja, vi badde bort det. Ja. Det är upp till oss. Ja. Eller det är vårat fel. Men nu är det dags att åka hem. Ja, vi åker hem. Det är tråkigt, vi ska åka hem nu. Fan också. Fan också, fan också, fan också. Imorgon blir det gröt till frukost. Gröt, det blir gröt, det blir gröt. Men vi har ändå haft kul här på resan. Det har vi. Fan också, fan också, fan också, fan också. Din lilla jävel, fan också, farsan. Trodde det var tjejer, men det var prostituerade som var på klubben. Nu ska vi faktiskt ta farväl av sviten och åka in till stan. Det har varit för jävla kul det här, alltså riktigt trevligt. Det har varit väldigt roligt. Sen hade jag hade kunnat tänka mig en betydligt billigare upplägg och ändå haft väldigt kul med dig, Lukas. Ja, men nu var ju det här hela tanken. Ja, jag förstår det. Men, Vet du något som inte är så roligt? Nej. Det är när man kollar på siffrorna. Om vi kollar här då, det är ju ganska... Vi har limousin, vi har restaurang Salt, 110 limousiner, 375. Det var standby 2,5 timme, det var dyrt när vi åkte igår. Ja, det var det. Sen har vi kocken, room service, det är 1200. Maten, det var bara 5000 det vi fick i maten. Beherbergungssats, det är ju skatter vi har betalat för att vara här också. Vi har betalat skatt på skiten. Ja. Så totalbeloppet då, hittills, 218 639 kronor och 50 öre. Det är sjukt! Det är fan helt sjukt. Ja, fan vad du bränner pengar. Ja, men det är inte i min natur här. Nej. Jag mår ju dåligt utav detta. Ja, exakt. Det är kul att se det mår lite dåligt. Det går lite mot dina principer, du vet. Man vill spara in. Farsan har ju lagt ner badsalt och tvål i väskan nu som du ska ta hem.
Jag har fyllt min väska med grejer härifrån. Det är lite som Ross i Vänner ju. Nu ska vi åka in till stan. Vi ska gå ner och betala. Sen ska vi åka in till stan. Och där har de en av världens dyraste gator. Nu är vi framme på Bahnhofstrasse. Och jag kollade upp detta. Det här är ju den dyraste gatan i hela Schweiz. Och 2011 så var det den 3:e dyraste gatan i hela världen. För att de har så mycket exklusiva märken då på gatan. Så det är allt från Rolex till Dior. Och jag behöver säga en grej. Du får stanna farsan. Jag behöver bara prata med Niklas lite. Jag tänkte så här, nu har vi inte varit så mycket utanför. Men Bahnhofstrasse är ju något man måste upptäcka när man är i. Och farsan, jag kan säga så här, jag älskar honom jättemycket. Men han är nog den sämsta människan i hela världen på att unna sig själv. Så jag tycker det har varit så roligt att se honom på den här gatan. Om vi ger honom 1000 schweiziska så får vi se vad han lägger det på. Nu får man ju inte en klocka för det, men han kanske hittar någon fin skjorta eller kläder. Se lite vad han tänker. Och han kommer aldrig ta emot det här. Men jag tänkte det här kunde bli en fin första-present kanske. Väldigt fin första-present. Han förtjänar det. Ja, jag tycker det. Han är så fin och bra pappa. Ja, vi får se hur han reagerar då. Okej, farsan. Kolla, men du, vad har hänt med dig? Kollar du börsen nu? Han står. Vet du vad? Du är ju en person som inte har jättelätt att unna dig. Som en första present nu så får du 1000 schweiziska som du ska handla för. Och så får vi hänga med och se lite hur du tänker. Men du skojar. Ja, men det förtjänar ta nu och spara de pengarna istället, tycker jag du ska göra. Jag visste du skulle säga så. Men det blir jätteroligt. Så, nu tar det. Varsågod. Och så får du är för gullig. Så får du köpa någonting du verkligen behöver. Eller så. Du kan ju inte köpa en klocka liksom. Fan, vilken son jag är. Ja, vad känner du? Är det någonting du behöver? Så är det så här, vad som helst egentligen. En ny gitarr. Behöver du det? Kan vi ta med det på planet? Ska jag googla fram en musikaffär här? Ja, fan vad kul det hade varit. Nej, för fan vad kul. Men tänk då, du vet, vi ska ju få med det på planet. Vi kanske kan checka in gitarren. Nej, men det behöver inte vara gitarr, men det finns ju mycket annat roligt man kan köpa till. Här fanns lite allt möjligt. Do you have GX 100? Boss? Unfortunately, it's still currently Not in stock. for delivery, but it's not in stock right now. Not in stock, okej. En multi-effektpedal, det är det du vill ha. Ja, den hade varit kul. Ja, den hade varit kul. Kul, man åker till Bahnhofstrasse och ska bränna 12 000 så är det en multi-effektpedal från Fender. Ja. Den ligger nog på kanske svenska kronor. 7000 kanske. Ja. Men ska vi göra så att vi bara åker... Ska vi gå in på en kläder? Ja, så slipper vi åka tillbaka sen. Så absolut. Du, alltså, ärligt talat farsan, en liten ny skjorta eller någonting. Ja, det kan vara käckt. Ja. Jag ringde precis affären. De har den, pappa. Så vet du vad? Skojar du? Den kostar 529 tror jag det var. Ja, det är ungefär som den kostar i Sverige. Ja. Så det är ett bra pris. Så 6200 någonting. Ja. Då har vi lite utrymme till kläder också. Det blir roligt. Hur fan, Lukas? Ja, varsågod. Ja, du är för fin. Tommy Hilfiger, det är väl ett bra märke, eller? Ja, men det är det. Tommy Hilfiger. Ja. Ska vi gå in här? Ja, men det är vi. Då får vi se om vi hittar något fräsigt. Marin har jag. Ja, inte Tommy Hilfiger naturligtvis har jag inte med. Nej, men... Han har köpt på Erikshjälpen i Halmstad. Sorry guys, hi. Så det är det första gången jag har handlat i en märkesbutik. På riktigt? Ja, på riktigt. Det är sant. Oj, det är ju stort då. Så nu har jag en Tommy-tröja. Ja, grattis. Ja, tack. Nej, men ärligt talat, det förtjänar du verkligen. Du har alltid haft fötterna på jorden, pappa. Och, så jag försöker. Du förtjänar att unna dig. Ja. Men nu ska vi... Tusen tack. Varsågod. Nu ska vi ju till... Det här är ju det här blir det bästa. Det här blir det bästa. Det här är fan julafton på riktigt. Nu blir det en pedal. Ja. Här har vi här är det. Pro-musik. Här är det. Pro-musik. Nu jävlar. Du fattar väl att morsan är helt jävla galen hemma. Man hör honom sitta bara... Rock on, brother! Straight from there! Straight from hell! Pappa?
Vi kör på den, va? Eller känner du dig hemma? Absolut. Vi kör på den? Absolut. Ja. Den här har jag velat ta länge. Ja. Så att den här är bra. Vet du vad? Klockan har blivit ganska mycket så nu. Ja. Vi ska fan hem till Sverige om 2 timmar. Det ska vi. Så vi vill bara säga stort tack till alla som har kollat. Släng en like och släng kärlek till Carl och Jonas också. Ha det bra så syns vi nästa vecka.